Välkomna till kökets middag. Nu ska jag laga en riktig vardagsfavorit hemma hos oss. Nämligen en gräddig vegofärsgryta med morot och savojkål. Mina barn, de älskar morot, men de måste ha den al dente. Alltså att den är kokt inte för länge så att den fortfarande är lite bit kvar. Så det kommer jag göra med den här grytan. Jag kommer också ha i soja, lite smör för extra smak. Och så kommer jag servera med råris och någonting som jag åt väldigt mycket som barn. Mango chutney för att få det här lite söta, kletiga till den gräddiga grytan. Det jag ska börja med är att steka vegofärsen så att den får fin färg. En sak som jag tycker är viktigt med den här grytan är att man låter vegofärsen få ordentligt med färg innan man går ner med löken och vitlöken. För att annars blir det liksom inte lika härlig konsistens tycker jag. Men nu har det superfin färg och vissa bitar är väldigt, väldigt krispiga. Så då ska vi gå ner med lite smör och sen vända ner löken och vitlöken och låta den steka lite. Mina vänner, är ett savojkålshuvud. Fantastisk kålsort, mild och härlig smak och lite mjukare i konsistensen än till exempel vitkål. Det ska man tänka på när man har i en gryta. Koka den inte för länge. Jag kommer tärna upp den här och den kommer gå ner i grytan samtidigt som moroten. Det är ju något speciellt med så här gräddiga grytor. Jag använder mig av matlagningsgrädde för det hade alltid min mamma i typ alla grytor. Och jag gillar den för det blir mycket sås utan att det känns för tungt. Men med det sagt så kan du ju ta vilken grädde du vill. Jag kommer även ha i lite vatten, buljongtärning och soja för extra sälta och umami. Alltid smaka. Mm. Och kålen har perfekt krisp kvar. Mm, vad gott. Gräddig, fyllig, mustig, toppen. Jag serverar med råris som har en väldigt nötig smak som jag tycker passar perfekt till det här. Och självklart, mango chutney. Alltså så mycket barndom i en burk. Sprinkla på lite persilja och middagen är serverad. Receptet det finns på köket.se och jag hoppas så att ni lagar det här. Ha det så bra. Hej då!